ser bra ut. Och det stämmer med den här tiden då, som jag daterade tidigare. Går det att få någon bild som från sidan eller något? Ja, det är det som inte går när den ligger så här. Jag kan inte få någon bättre bild liksom, än det här. I så fall så skulle jag komma med ultraljudet från andra hållet och det går inte riktigt. Ligger den som i ansiktet åt det hållet? Eller? Ja, den ligger, alltså här är din livmodertapp. Okay. Så det är liksom neråt. Så just nu ligger den liksom med huvudet neråt där. Då. Men den där gul säck eller gul fläck eller vad det är. Mm. Är den borta nu? Gula säcken? Ja, den fanns ju kvar sist jag var hit.